Ja, här är vi från Almedalen. Vem har vi med oss här? Ingrid Lind, Skellefteå kommun. Katja Larsson, Burås kommun. Jörgen Jonsson, Västerviks kommun. Per Melin, Akademie. Frida Löfvemo, Korrespondensgymnasiet. Och så jag, Kristina Öhman från Interactive Institute. Vad har vi pratat om? Kan du berätta lite grann här? Ja, det vi landade i hur det ser ut i nuläget är att vi befinner oss lite i det vi kan sammanfatta som förändringarnas tid. Skolan står inför utmaningen att eleverna som befinner sig i skolan ligger ljusår framför lärarna som undervisar i skolan. Och hur man ska få de här två att helt enkelt stämma överens. Och det har ju med väldigt mycket att göra som vi har skrivit här, att gammalt versus nytt och livsstilar och lärarroll. Att lärande utförs på så många olika sätt, och det har ju lite att göra med det här att våra elever befinner sig online och det är där de har sina relationer och där de har sitt liv. Och det är viktigt att vi respekterar det och försöker lära oss hur vi kan vara en del av det istället för att säga att det är fel. Vad behöver vi för att kunna göra någonting? Det hade vi en kort diskussion om. Jag tror att det behövs ökad systematik i informationssystemen. Det handlar om var eleverna möter sin återkoppling på prestationer, bedömningsfrågor, kommunikation kring lärandet. Det är väldigt rörigt på skolan idag. Så det behövs någon slags typ av standardisering. Och typ till en sanning. Och sen lite grann också om tillgängligheten är god i svensk skola. Det finns ju väldigt mycket datorer ute. Men det är en kack and medic. Blandningar fungerar, mycket fungerande teknik. Där behövs det också faktiskt ställas upp ordentligt. Infrastruktur. Och slutligen, slutsatsen. Det här är viktigt, så här borde vi göra. Ja, det här med lärarutbildningen, där har vi sagt att här måste det ske förändringar. Vi kan inte fortsätta att ha en utbildning som då är anpassad för gårdagen, utan det är framtiden som lärarutbildningen måste möta. Och för att sticka ut så att vi inte har pratat om det, som jag tror är väldigt viktigt. Det är ju, lagstiftningen ligger lite efter, det var vi inne på när det gäller fjärrundervisning. Men en lärarbrist med 40 000 lärare, alltså det går ju inte att möta utan med hjälp av digitalisering på något sätt. Och då måste ju lagstiftningen hänga med. Sen hade du det. Och till sist så tror vi att det är dags att sätta fokus på skolledarnas ledarskap när det gäller digitaliseringen. Att vi är ganska överens runt det här bordet att det kommer inte ske någonting så länge skolledare, rektorer inte engagerar sig i den här frågan. Fortbildning och att leva som man lär blir viktigt för det framtida skolledarskapet, tror vi. Och profilering var en liten slutsats också. Vi pratade lite grann om att man skulle, skolan skulle profilera sig i någon riktning. Men det hänger kan hända ihop med utbildningen då. Det var du som sa. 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 Det var du som sa.